Vi tackar dig för att vi är utvalda, att vi är kallade, att du är för oss, att vi är älskade. Tack Fader för att du är så god. Jesus, jag tackar dig för den här möjligheten att vi får mötas i det här rummet för att möta dig. För att lyfta våra blickar från vårt eget, från det vi är fullt uppe i annars. Och se på dig, lyssna till ditt ord, prisa dig och ära dig för den du är. Tack Gud för att du är helt suverän i att du kan genom ett budskap, genom en gudstjänst tala till alla individuellt. Jag tackar dig för det, att du får möta oss där vi är. Jag ber särskilt för den som kommer in här med tyngda axlar och som är tyngd av livet. Jag ber att du heliga ande skulle komma med uppmuntran, med styrka och med kraft. Tack att vi är sedda av himlen. Vi vet det. I Jesu namn. Amen. Amen. Tack för underbar lovsång. Ja, grymt. Och bra jobb. Alltså kämpa på det här bak med teknikerna. Jag känner med er. Jag vet ju hur det är när det inte blir som man har tänkt. Så om ni, det var inte tanken att ni skulle titta på Pings Varberg-loggan här, utan ni skulle kunna få följa med, va? Så är det ibland. Men Gud är här. Gud är här. Jag är pastor med ansvar för unga i den här församlingen och det är en stor förmån. Det är väldigt roligt att få vara här. Och jag är tacksam för det Gud gör i vår församling. Jag är tacksam för att vi får samla så många människor och att Gud gör någonting. Det är spännande att samla många människor, men det kan många göra. Är man bara tillräckligt klipsk så kan man samla många människor. Men det vi har fått se här, det vi får se på våra samlingar är att Gud rör sig. Jag hade två stycken som ville ta emot Jesus på ungdomssamlingen i fredags. Det är därför jag är här. Därför jag har flyttat hit. Ja, nej, jag hade gjort det ändå, men min bön och min längtan är att få se det där. Och när vi ses här på söndagarna så vill Gud röra vid ditt liv. Så kanske det är någon som ska ta emot Jesus den här söndagen. Ja, vi är mitt inne i ett predikotema om Galaterbrevet. Och vi brukar göra så i den här församlingen att vi tar ett predikotema. Det hjälper oss pastorer att kunna landa och att vi får skicka med någonting som också är grundat, ordentligt grundat i Guds ord. Att vi lägger ut Guds ord och vi fokuserar lite extra på någonting. Så vi har tagit upp några olika bibelböcker under min tid här. Men nu är det dags för Galaterbrevet. Och Ola hade en jättebra inledning tycker jag för 2 veckor sedan. Då pratade han om rättfärdighet genom tro. Superspännande. Det ska ni lyssna på om ni inte har gjort det. Finns på YouTube. Rättfärdighet genom tro. Det är ett jättespännande brev, Galaterbrevet, för att Paulus då som kom till tro på Jesus och som började gå, han gick ut, han gick, åkte på missionsresor och han planterade massor med församlingar. Han skriver brev till sina församlingar och han skriver brev till olika sammanhang. Och ett av dem är det här Galaterbrevet då som Paulus har skrivit. Och han är riktigt, riktigt arg när han skriver det här brevet. Det syns och det hörs. Det är minst sagt upprörd stämning. Och så sätter han ner foten ordentligt på några frågor där då, va? Där de här församlingarna i Galatien, som det här området heter, de börjar sladda lite. De har liksom slutat att lyssna på det. Paulus skickade med dem från början när han kom dit. Och sen så är det några andra som har klivit fram där och börjat undervisa lite galna grejer. Bland annat en av de viktigaste frågorna i det här brevet, det är ju tillhörighet eller identitet. Tillhörighet eller identitet. Och det verkar så här att de som var hedningar, alltså de som inte var judar och kom till tro på Jesus, det verkar vara så att de läggs på massa krav på att de ska kliva under det judiska för att de ska kunna ta del av Guds frälsning och välsignelser. Att de ska bli som judar nästan för att kunna ta till sig välsignelsen genom Jesus. Bland annat då så skulle de omskära sig, som var ett tecken på att man tillhörde förbundsfolket från Abraham. Och de skulle ställa sig under Mose lag. De här två grejerna är tydligt så. De
yttre, det är yttre identitetsmarkörer. Att man visar att man hör till det här välsignade gudsfolket som hade de här löftena då. Men han sätter ner väldigt tydligt foten i de här frågorna. Så tre sköna lines här. Om någon av er, om någon ger er ett annat evangelium än det ni har tagit emot, ska han vara under förbannelse, säger Paulus. Och sen säger han, vem har förhäxat er? Ja, han tar i allt han kan. Och sen säger han om omskärelsen, den som ställer till med oro, de kan skära av sig alltihop. Klara besked. Han markerar riktigt tydligt. Inte det yttre. Behöver inte kliva in under det judiska i det här fallet. Utan den välsignelse ni får, den har ni fått genom tro. Genom det inre. Det Gud har gjort i ditt liv. Den dagen du tog emot Jesus i ditt hjärta. Så hände någonting i dig. En inre hållning. En tro på Gud. Och det är den största grejen för Paulus. Att om du tar emot budskapet om Jesus i tro, att Jesus dog för dig på korset, att han uppstod igen och att han lever. Om du tror på det och tar emot det, då har du fått en ny identitet. Och du har fått en tillhörighet i det nya som han kom för att starta. För tre veckor sedan här så hade jag den stora förmånen att få döpa tre riktigt underbara killar som är här nu. Och de valde att låta döpa sig. Att när de döpte sig så talade jag ut Jesu namn över dem. Jag döper er i Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Fick Jesu namn över sina liv. Och de identifierade sig med Jesus och det han gjorde. När de gick ner i dopgraven, begravdes och uppstod igen till ett nytt liv. De har fått en ny identitet. De har fått en ny tillhörighet. Det finns en förvandling utifrån detta. Och nu ska vi kliva in i Guds ord. Vi ska läsa ifrån Galaterbrevet 3 och vers 26 framåt. Alla är ni Guds barn genom tron på Kristus Jesus. Eller ni som blivit döpta till Kristus har iklätt er. Alla ni som har blivit döpta till Kristus har iklätt er Kristus. Här är inte jude eller grek, slav eller fri, man och kvinna. Alla är ni ett i Kristus Jesus. Och om ni tillhör Kristus är ni avkomlingar till Abraham. Arvingar efter löftet. Det här är bra grejer. Som Thomas Jönsson hade sagt. Det är en ny tid. Om du går in i det här. Om du döper dig in i Kristus. Som de här grabbarna gjorde. Och så rabblar han de här grejerna. Inte jude eller grek. Inte din etnicitet. Utgör framförallt din identitet längre. Inte slav eller fri. Din position. Ditt tillstånd. Ditt arbete eller vad du vill. Inte ens man eller kvinna. Alla är ni ett i Kristus Jesus. Och om ni tillhör Kristus är ni avkomliga till Abraham, arvingar efter löftet. Så de här tidigare kategorierna, och jag tänker att det är så lätt hänt för oss att vi delar in oss i det här. Och att det är där liksom vi hittar vår identitet. Vad vi gör eller... Var vi kommer ifrån eller? Saker kan bli väldigt identitets... Vi kan sätta saker i centrum för som förklarar för oss, som vi förklarar för andra, vilka vi är. Vad vi har för identitet. Men vi som tror på Jesus. Du har blivit Guds barn. Och du är i Kristus. Och det är framförallt din identitet. Att du är Guds barn. Det är inte det yttre. Det är inte hur väl du sköter dig. Det är inte massa olika saker. Det är din tro på Jesus. Och att du har klivit in under det som har gett dig en helt ny identitet. Och det är spännande. Och det ska vi utforska lite mer, tänker jag. Och sen pratar han på sista versen. Pratar om att
ni avkomlingar till Abraham, som är liksom det här förbundsfolket då, som judarna väldigt så, det här, vi är avkomlingar till Abraham, vi är löftesfolket. Och så säger Paulus, nej men nu är de som tror på Kristus med i löftesfolket. Vad innebär det då att vara arvingar? Och vad är det för löften? Vi ska fortsätta läsa här nu då. Så vi läser ifrån 4 och 1 till 7 läser vi. Jag menar, så länge arvingen är omyndig är det ingen skillnad mellan honom och en slav, trots att han är ägare till allt. Han står under förmyndare och förvaltare fram till den dag hans far har bestämt. På samma sätt var det med oss. Så länge vi var omyndiga var vi slavar under världens makter, men när tiden var inne sände Gud sin son, född av kvinna och ställd under lagen, för att friköpa dem som stod under lagen så att vi skulle få söners rätt. Och eftersom ni är söner har Gud sänt i våra hjärtan sin sons ande som ropar Abba, far. Alltså är du inte längre slav utan son. Och är du son är du också arvinge, insatt av Gud. Första delen i det här stycket som vi såg här talar om att arvingen är omyndig så länge som förmyndaren och förvaltaren, det är någon annan som får ha det ända till fadern har bestämt det då. Så får man kliva in i det som man har del av när tiden är inne. Och det förklarar Paulus med att när sonen kom, när Gud sände sin son Jesus Kristus, då är det en ny tid. När tiden var inne, då sände Gud sin son, född av kvinna och ställd under lagen, för att friköpa oss som stod under lagen, så att vi skulle få söners rätt. En av teologerna jag läste inför den här predikan sa så här, att Gud sände sin son för att göra människor till söner. Gud sände sin son för att göra människor till söner och döttrar, lägger jag till. Allt det här är inte bara kopplat till det manliga könet, utan det är män och kvinnor som blir barn. Det är det handlar om. Jesus klev in i den här världen. Han lämnade sin plats i det himmelska, kan vi läsa om i Filipperbrevet. Så klev han ner på jorden. Och så tog han och klev in under det innebär att vara människa. Och han föddes som jude, han stod under lagen. Han uppfyllde lagen åt oss. Och så friköpte han oss genom det livet han levde. Genom det som hände på korset. Han gjorde så att du och jag fick en förnyad ställning. Tidigare var vi slavar, stod det också i den här texten. Att vi stod slavar under den här världen. Under tankegångar som innebär att vi inte följer Gud. Saker som gör att vi, som hindrar oss från att vara det Gud vill att vi ska vara. Som ingen har lyckats, ingen människa har någonsin lyckats. Men Jesus gjorde det. Han var människa fullt ut, men han fullgjorde allting så att du och jag skulle bli friköpta. Och vi har fått söners och döttrars rätt. Så han har förändrat din position, dina tillhörigheter, dina rättigheter. Du har blivit adopterad in i Guds familj. Du har fått söners och döttrars rätt. Och det fina här är, vi skulle lätt kunna fastna i de här juridiska grejerna och tänka på men det eviga livet och det som ska komma efter. Men det som händer och kopplas direkt efter att den står här om friköp, att du har blivit friköpt, är fantastiskt. För här kommer den tredje personen i gudomen in. Vi har fadern som har sänt sin son. Och sen så kommer den tredje personen i gudomen in som är den heliga ande. Eller som är, i den här texten kallas han för Jesu ande. Han flyttar in i ditt hjärta. Och vet du vad han gör? Han påminner dig inte om dina yttre gärningar. Han påminner dig inte om allt du borde göra för att få vara med i Guds förbundsfolk. Eller få vara en del av välsignelserna. Han pushar dig inte till att göra en massa saker.
Utan han påminner dig om din sanna identitet. Han påminner dig. Han viskar inte. Han talar inte. Han ropar i ditt hjärta. Abba, pappa. Så den helige ande som du fick den dagen du sa ja till Jesus flyttar in i ditt hjärta. Så ropar han ut din identitet. Abba, pappa. Att jag är ett barn och Gud är min far. Och Abba är inte det arameiska och det är ett intimt ord. Det är ett nära ord. Det är inte det här liksom höga och upphöjda utan det är någonting som är intimt och nära. Så den här texten säger egentligen att det du blev friköpt till när du blir förändrad i din position på grund av det Jesus gjorde för dig, det var att du blev adopterad in i en familj. Där Gud blev din pappa och du blev inbjuden i den här nära identiteten, den här nära intima relationen med fadern så som Jesus hade. Så kan du och jag få ha det. Vi kan få komma så nära fadern på grund av det Jesus gjorde. Du som förut var slav under saker som du och jag inte kunde rå på. Vi har blivit söner och döttrar. Vi har fått en ny identitet. Och jag ska slutet här, närma mig slutet av min predikan här, börja avrunda. Men innan dess ska vi läsa en ganska lång bibeltext då. Den berättar för oss de praktiska appliceringen av det här. För ganska många utav er har gått till kyrkan innan. Gissar jag bara. Jag sitter här några stycken också. Och ni har hört det. Jag är Guds barn. Ja, men jag har hört det. Jag vet att jag är det. Du kan det teoretiska. Ja, men jag har fattat. Jag är ett Guds barn. Men den här storyn ska hjälpa dig och mig att reflektera över hur vi lever ute. Så vi ska till Lukas evangeliet 15. En väldigt välkänd historia som många utav er kan, eller berättelse som Jesus säger. Om den förlorade sonen. Så vi läser från Lukas 15, vers 11 och framåt. Vidare sa han. En man hade två söner. Den yngre av dem sa till sin far. Far, ge mig den del av förmögenheten som ska bli min. Då delade han sin egendom mellan dem. Några dagar senare packade den yngre sonen ihop allt sitt och reste långt bort till ett främmande land. Det levde han hämningslöst och slösade bort sin förmögenhet. När han hade gjort slut på allt drabbades det landet av en svår svält och han började lida nöd. Då gick han bort och tog tjänst hos en av landets medborgare som skickade ut honom på sina ägor för att vakta svin. Han hade gärna velat äta sig mätt på fröskidorna som svinen åt men ingen gav honom något. Då kom han till besinning och sa, hur många arbetare hos min far har inte mat i överflöd och här svälter jag ihjäl. Jag vill stå upp och gå hem till min far och säga till honom, far, jag har syndat mot himlen och inför dig. Jag är inte längre värd att kallas din son. Låt mig få bli som en av dina arbetare. Och han stod upp och gick till sin far. Medan han ännu var långt borta fick hans far se honom och förbarmade sig över honom. Fadern skyndade sig fram, omfamnade honom och kysste honom. Sonen sa till honom, far, jag har syndat mot himlen och inför dig. Jag är inte längre värd att kallas din son. Men fadern sa det till sina tjänare, skynda er. Ta fram den finaste dräkten och klä honom och sätt en ring på hans finger och skor på hans fötter. Och hämta gödkalven och slakta den. Nu ska vi äta och fira. För min son var död men har fått liv igen. Han var förlorad men är återfunnen. Och festen började. Men hans äldre son var ute på fältet och när han nu kom och närmade sig gården fick han höra musik och dans. Han kallade då till sig en av tjänarna och frågade vad detta kunde betyda. Tjänaren svarade, din bror har kommit hem och din far har slaktat gödkalven eftersom han fått honom välbehållen tillbaka. Då blev han arg och ville inte gå in. Hans far kom ut och försökte övertala honom. Men han svarade sin far,
här har jag slavat för dig alla dessa år, aldrig gått emot ditt ord, och mig har du aldrig gett ens en killing så att jag kunde fira med mina vänner. När han där kommer hem, din son som har festat upp din förmögenhet tillsammans med horor, då har du slaktat gödkalven för honom. Fadern sa till honom, mitt barn, du är alltid hos mig. Allt mitt är ditt. Men nu måste vi fira och glädja oss. För din bror var död, men har fått liv igen. Han var förlorad, men är återfunnen. Vi möter tre personer, huvudpersoner, i den här berättelsen. Vi har fadern, han som har förmögenheten, han som har resurserna, han som är huvudet i sin familj. Han är en oerhört generös karaktär. Han låter till och med hans son få arvet utan att han har dött. Otroligt. Han säljer av och skänker bort hälften av allt han äger och ger till sin yngste son. Och när han kommer tillbaka, den här förlorade sonen, så är han så fylld av nåd och förlåtelse så att han skyndar sig mot honom. I någon översättning står det att han springer, vilket är väldigt opassande för en man från en hederskultur. Han skyndar sig. Han är så, ja, så generös och så varmhjärtad och godhjärtad. Han är en bild på vem Gud är. Fadern. Vi har den yngre sonen som verkar vara en riktigt oslippad kille med väldigt egoistiska motiv. Han har lite snabba lösningar till en början. Men sen så kommer han till insikt och sen så börjar han reflektera över sin far. Hur hans far är och hur hans tillstånd är till honom. Och sen har vi den äldre sonen som är den tredje huvudpersonen i den här berättelsen. Och han är hemma. Det verkar vara en väldigt ordentlig och ansvarsfull och redig person. Det står att han alltid har gjort rätt. Han har skött sig. Han har alltid skött sig. Vi ska titta på tre bilder som framkommer här. Identitet i hur är jag i mitt förhållande till fadern. Som jag tycker mig kan se. Och hur kan man tänka att man lever gentemot fadern. Vi ska spegla oss lite i den här berättelsen. Den första kategorin som vi upptäcker, det är arbetare. Arbetare. Den yngre sonen, han sitter där i svinskiten. Jag vet inte om ni vet hur svinskit luktar, men det luktar riktigt illa. Min bästa kompis, han bodde på en svingård. Det är så när man kommer på cykeln så här och så är man en kilometer kvar. Och sticker det till någonstans där på vägen, va? Det luktar riktigt illa. Och där sitter han i svinskiten och hans chef ger bröd till svinen men inte till honom. Så han står liksom, han har en arbetsgivare som bryr sig mer om svinen än om honom. Och då kommer han till insikt. Just det. Hur är det hemma? Hur är min far? Jo, ja, men de som arbetar för min pappa, de får ju mat. Det får jag ju inte här. Det är värt risken att komma hem. Jag förstår att jag inte kan vara hans son längre. Den identiteten är förbrukad. Det förtroendet är förbrukat. Jag kommer aldrig få det igen på grund av vad jag har gjort. Landar han i. Men kanske att jag kan få vara arbetare. Kanske att jag skulle kunna få vara en av min pappas arbetare. Och en arbetare, den jobbar ju för lön. Alltså det gör jag för att få ut någonting på andra sidan. Jag arbetar för ersättning. Jag gör en nytta, sen får jag lön. Det är den första bilden. Den andra bilden vi dyker upp här, det är slav. Det står väl inte om någon slav det här, tänker du? Jo, men vi blir ju, han avslöjar sig själv här. Det är ju hos den äldre brodern här. Han som har varit hemma hela tiden. Han säger så här, jag har skött mig perfekt. Jag har gjort alltid som du har velat. Jag har liksom inte besvärat dig någon gång.
Och när den där odågan till lillebror kom hem som har betett sig som en gris, så ska du starta värsta bröllopsfesten. Han är avundsjuk. Här har jag slavat för dig alla dessa år. Det är hans identitet gentemot fadern. Han gör saker för att han måste. Han har inget val. Han måste lyda, han måste sköta sig, han måste göra de här grejerna. Slaven gör inte insatser för att själv få lön, utan slaven, han gör det bara för att han måste. Han gör det endast för att det förväntas av honom och att man måste göra det. Och sen har vi då fadern som berättar för oss om vad det innebär att vara en son och en dotter. För det första så möter han den yngre sonen som han tror är kört. Han tror att han har förbrukat det. Han tror att han har tappat det. Han hoppas kanske att jag skulle kunna få vara arbetare. Men så får han det mottagandet som slår i taket. Det är oxfilé. Finaste kostymen på. Han som har gått över alla gränser. Han som har bränt alla broar. Han möts med nåd av sällan skådat mått. Han visar honom som tvivlar på sin identitet och sin ställning. Du är min son. Inget ändrar det. Du är min son och jag visar dig vad det innebär genom mitt mottagande av dig. Du är fortfarande min älskade son. Så den äldste sonen undervisar fadern om hans sanna identitet. Han som tror att han är slav. Jag som har slavat för dig. Jag har knappt fått en killing. Inte ens det jag har fått. Men du har förstått helt fel, min vän. Säger fadern. Du har förstått din identitet helt fel. För du trodde att du var tvungen att göra allt detta. Du trodde att jag måste göra det. Jag har inget annat val. Och så förklarar han för honom i en mening. Som min bön är att du ska ta med dig härifrån idag. Min son, mitt barn. Du är alltid hos mig. Och allt mitt är ditt. Gud säger det till dig då. Gud säger det till dig då. Allt mitt är ditt. Det är din identitet. Du har hört det 1000 gånger kanske. Att du är ett Guds barn. Massor av er har fattat det teoretiskt. Frågan är, hur ser det ut i ditt liv? Hur ser det ut i din förhållande till Gud? Lever du som en kristen arbetare? Det gör jag för att jag ska få ut min lön någon gång. Jag är en god kristen och jag förväntar mig min plats i himlen. Jag gör det jag gör för att få välsignelser. Jag gör det jag gör för att få den där platsen i himlen och veta. Du gör det för att få ut någonting i gengäld. Att Gud ska belöna dig på något sätt. Eller lever du ditt liv gentemot Gud som en slav? Du vet, alltså, jag fattar, jag är ju son. Precis som den äldste sonen, han betvivlar inte att han var en son. Men han levde inte så. Han hade inte förstått vad det innebar. Det innebär att du kan tjäna, du kan förberätta om andra om Jesus. Du kan dela på Facebook jättemycket fina saker och du kan läsa din bibel för att du måste.
För att det måste jag göra, för att det ingår i att vara kristen. Jag måste göra det här, jag har inget val. Jag är nästan rädd att jag kommer förlora min plats i himlen om jag inte gör det. Så du drivs egentligen inte utav att du ska liksom få någon belöning ens, utan du gör det bara av rädsla. Du är en slav, du är en kristen slav. Om du finns i någon av de här två identiteterna, skulle jag vilja bjuda in dig till den identiteten som Jesus friköpte dig till. En intim relation med Fadern. En relation där du tas emot, inte på grund av dina insatser, inte baserat på dina misslyckanden, utan utifrån att du är hans älskade barn. Du kan få en intim gudsrelation. Du kan få bli så trygg i hans kärlek att du vet att han är för dig. Du kan få en gudsrelation där du tryggt kan gå och plocka ur pappas kylskåp. Att allt hans är ditt. Hans välsignelser är dina. Hans gåvor är dina. Guds löften gäller dig. Du är rättmätig arvinge. Jesus har satt dig på den positionen. Du får ta emot Guds löften och leva i dem. De är dina. Arbeta inte för Gud. Slava inte för Gud. Bli ett Guds barn och låt den intima relationen med honom få förändra ditt sätt att se på dig själv och varför du gör saker. Låt hans kärlek få driva dig. Hans kärlek få driva dig. Inget annat. Inte rädsla. Det var det jag ville dela med er. Det är så viktigt. Så viktigt att få landa i sin identitet i att du är ett Guds barn. Och jag skulle vilja fråga dig här. Jag har två inbjudningar. Den första är en fråga som vi brukar ställa i den här församlingen varje söndag. Och det är om du är här. Du vet inte hur du har det med Gud. Du vet inte om du har tagit emot det där som Jesus gjorde på korset när han klev ner. Så att du kunde bli upplyft. När han friköpte dig. Du vet inte om du har tagit det och gjort det personligt. Det står så här i Johannes 1:12. Åt alla de som tog emot honom gav han rätten att bli Guds barn. Åt de som tror på hans namn. Så du kan få rätten. Du har rätten att bli ett Guds barn om du tar emot honom. Och vi gör det väldigt enkelt. Om du är här och känner att jag vill ta emot Jesus idag. Jag behöver ta emot det här. Få en ny identitet. Börja leva för Guds kärlek. Börja leva av Guds kärlek. Då kan du få sträcka din hand frimodigt och högt. Du är bara bland goda syskon här, så att du ska inte vara rädd för det. Om du är här och jag behöver ta emot Jesus idag. Så var frimodig och räck din hand, så ska jag ta med dig en bön här. Kräver mod också. Jag har sett din hand. Jag har sett din hand. Amen. Och sen ska jag ta med du som behöver få en ny identitet. Du som kände, wow, det där var en predikan till mig. Jag önskar så att jag skulle landa i Guds kärlek. Jag önskar så att min drivkraft skulle få vara utifrån den här intima relationen med Fadern. Att det inte är utav att jag ska arbeta, inte att jag ska slava, utan att jag är en son, att jag är en dotter. Om du vill att jag ska ta med dig en bön här som avslutning, så får du gärna räcka din hand och känna det. Ta med mig i bönen. Ta med mig i den bönen. Jag behöver bli förnyad i min identitet i Gud. Ja, sätt din hand. Tack Jesus. Vi ber tillsammans. Herre, vi tackar dig för ditt ord. Tack Gud för att du inte bara har gjort oss till ett folk, utan vi är adopterade in i din familj.
där du är våran gode far som älskar oss, som har friköpt oss och som har lyft oss och gett oss förtroendet att få del av alla dina löften. Tack för att allt ditt är vårt. Vi har så mycket att plocka av. Och jag tackar dig, Herre, för att vi frimodigt får göra det som dina barn. Trygga i din kärlek, trygga i vad du tycker och tänker om oss, Herre. Och du ser den som har varit förlorad, du ser den som har varit vilse, du ser den som har jagat massa saker, Herre. Jag tackar dig för att den får komma hem den här stunden. Komma in i din famn, landa i din goda faders famn, Herre. Kom, Herre. Kom, Herre. Tack Gud för att vi är så dyrbara för dig. Vi är så dyrbara för dig, Herre. Tackar dig för det. I Jesu namn. Amen.